Det är lugnt. Nej, vi är fan 19. Vi är fan 19 pers nu, grabbar. Ja, Gepro, fick ni Gepro någon gill? Fick han någon vad heter det, gear igår eller? Jag var, hängde inte riktigt med. Det står att han är inne i Highmall, men... Han är Vox någonstans. Ja, jag skrev till honom på Facebook, men han svarar inte. Arg. Ja, men han kanske har jobbat eller vad som helst, jag vet fan. Jag har aldrig till. Nej, men han raider inte så mycket heller så. Man tycker att han borde göra det. Han är ju rätt van med det. Alla här förutom i. Varför Jeppe fortfarande utanför? Han har stått där i många minuter. Ja. Nu kommer han in. Ja, trevligt. Flask ska... Flask upp och sånt, så kör vi. Ja, just det, jag ska sätta upp en grupp. En healer. Grupp upp. Det är grupp minus 1. DKP på Gammon. Som jävla fan, hater. Grupp 1 tar läktaren då. Grupp 1. Okej, då kör vi. Tror jag. Vi kör en ready check. Vi behöver missräcka, kan jag gå upp? Missräcka med Barrage. Ja. Ja, det har rätt i. Det har rätt i. Ja, du får gå upp istället för Isena. Jag offrar mig. Ja. Vänta, va? Du var i grupp 1, men du är inte grupp 1 nummer längre. Så att det var ingenting. Du går inte upp. Det är jag. Du tänker seriöst sätta en kärn upp där uppe. Ja, men ja. Okej, okay, det är Sönner, Dinka, Magin, Thornia och Palabra. Vi går upp. Nej, ska jag upp? Ja. Men jag litar på dig, Krille. Ja. Du kan ju inte flytta det här nere, så det är lika bra att du drar upp. Lisi ska gå upp först i alla fall. För han har banner. Ska han gå upp? Jaha, men jag har ju... Ja, vi har ju misdirect. Ja, men okej, då går jag upp. Det spelar ingen roll. Ja, okej. Okay. Nu kan vi pulla nu. Ja, jag kan gå upp. Pull timer nu. Vänta 5 sekunder. 5 sekunder. Okay, ja, men det kom. Alltså 5 sekunder till, men nej. Alltså nu kommer jag pulla. Jag kommer, det... Ser du, Krille? Det är sådär man ska göra. Alltså, men DBM funkar inte heller. Du säger det bara för att du ska undvika. Mm, eller så att du har en ursäkt sen när du dör som du gjorde igår. Aha. Är det tjejerna eller? Ja. Alltså jag har ingen DBM så ni får ju gärna... Har han fler abilities som kastar bak dig? Japp. Ja, men alltså man blir faktiskt bara tillbaka knuffad om man är i cirkeln. Kan hoppa ner. Det var en tiger där.
Vadå, hoppade du ner i pitten? Nej, nej, jag missade precis, men... Okej, okay. Ja, det är G-kick på Marcus då. Close enough. Det är, jag som trodde du var officer och du skulle ha... Nej, men jag gjorde, jag missade den ändå, så det är lugnt. 5, 4, 3, 2, 1. Nästa, vi hoppar bara ner direkt om vi hinner upp en Det är fan 40 sekunder kvar, så jag vet inte. Jag tror inte ens vi hinner upp en till. Men vi hoppar bara ner på nästa. Ja. Spelar ingen roll vilka utav er som går upp, det bara hoppa ner. Yes! Oh, fy fan! Ja, det är inte jobbat, lätt, Hunters! Okej, okay, nu ska vi se här. Fan, nu blir man ju ambivalent på riktigt. Ja just det, du ser det inte. Gepo har inte addonen. Jag behöver ju uppgradera min DBM också, så jag rullar och loggar. Okej. Om man inte har addonet kan han viska itemet till... Ja, viska mig MS och sitt item, det han har. Vi börjar med headen. Vem fan är Spigmock? Alltså, vad heter det? Kan du... Ja. Jaha, okej. Ja, men kan du flytta oss bara, Marcus? Så vi får det här gjort lite snabbt. User left your channel. User joined your channel. Vi kan döda trash. User left your channel. Tanken i annan kanal. Ja, men vi har ju en annan tanke. Linus sitter där uppe. User your channel. Vad heter det? Alltså det där addonet funkar ju inte riktigt. Men vad heter det? Vad vill sätta itemet först och sen... Funkar inte addonet? Vi börjar med headen. Alltså det verkar inte fungera, för Linus verkar inte heller kunna lägga en bot. Det funkar först, men sen så bara liksom, när jag skulle trycka så bara minimerade det. Typ. Ja, men vi får... Okej, okay, men vi får gå igenom det där. Det där var... vad heter det? Det är våra kärlepräster och magen. Länka dina... Och så Gepro. Jag ska bara kolla vad Gepro har. Vem är det som har sämst item av honom? Utav kärleprästerna så är det ju Sena som har sämst. Han har 640 och så, vad heter det? Den andra har 660. Ja men... Ja, men jag ger den till Sena, för headen är, vad heter det? Han gjorde ju bättre DPS än alla andra. Ja. Okej, då går vi vidare till ringen då. Jag vet inte hur fan man gör. Hur fan gör man med det här? Hur går man vidare till nästa item? Ja, de har redan tryckt, okej. Okay. Redan tryckt den liksom. På, vad heter det? På ringen. Då är det Jolene och Isena igen. Ingen av dem behöver ju ringen tycker jag, men de har samma. Ska vi ge, vi ger den till Olle då? Ger den till Olle. Nej, vänta. Vad är Jepro? Ja, men han också. Men vi ger den till
Hade alla... Jepro eller... Ja, alltså Jepro eller Jolle. Vad har Jolle för något då? Jolle har ju högre eye level overall, så ska vi bara ge den till Jepro då eller? Alltså Jolle har en 680-ring, ja. Alltså sen har båda 655. Det är alla tre har 655. Ja men det känns... Jag tycker att han är varenda jävla... Jolle. Ger inte Jolle? Ja, jag tycker också. Då är vi på bootsen. Ja, det är bara Lesia som vill ha dem. Det är inte till. Okej, och så offhanden. Ja, offhanden vill väl Palla bra och många som behöver den kanske. Ja, det är fan rätt många. För det här, Krilla 640, Simon har... Ja, det är svårt att se fan fel vapen. Shadowpreston 655, vad är Jepro då? Jepro har... Simon har väl PvP 660 tror jag. Ja, men det är, utav Simon och Krille så är det ju Krille som behöver det mest i fall. Han är ju... Ska jag ge den till Krille då? Ja, absolut. Ja, men den här addonet fungerade ju inte så bra uppenbarligen. Ja, men jag tror det kommer fungera. Ja, alltså, om vi kommer in i det då kommer det fungera. Ja, precis. Alltså, men alltså, just nu men så jag... där blev det ju inget bra. Men hur ser det ut för dig när du går in och kollar på Council? Jag kan visa. Jag kan, vi kan kolla sen. Ärsigt. Ja, alltså det där var ju inte så jävla bra. Hur det där blev. För alla har ju, det står ju att alla har addonet, tror jag. Har ni clearat trashen eller? Ja. Men ska vi bara göra så för den här raiden, så om du bara flyttar oss efter varje du boss. Skriv in. Det går ju skitsnabbt att bara byta kanal. Ja just det, jo men precis, att vi bara byter kanal sen om inte addonet fungerar nu på Butcher. Här ligger Linus i passet, du bara skriver in. Ja, jo men precis. Men alltså vi gör det, att om inte addonet fungerar nu på Butcher så går vi bara upp hit och så tar vi det snabbt. Ja, bra. Jag går ner där igen. Ska vi assigna grupper här då? Ja, jag satte ut två simon för gruppen, ja. Så den blir blåsa. Grön är lika med, hur många melee har vi? Ja. Ingen aning. User joined your channel. Nej men alltså det är lugnt Dennis, den andra kan, Ashai kan köra. Ja, det funkade bra förra veckan så det är lugnt. Vad din jävla äckelspäck. Ska vi köra tre eller har vi? Hur många har vi? Vi borde väl köra fyra i varje grupp kanske? Alltså tre stycken plus en som rör sig. Alltså ja, det känns ganska safe. Ja, det tycker jag också. Det går att ställa healers i milligrupper. Ja, precis. Det spelar inte så jättestor roll. Man kan ta range DPS också. Transnation, Palabra, vi tar Madao och Lesia. Sätter du en rör på dig själv? Ja. Då är lika med... Är någon healer som vill stå där? Eller spelar ingen roll? Jag sätter Jolene där då. Jag står inne i sketan. Ja, står in i blå. Mordad kan stå då. Och så... Det är nog bättre om du står, för du har mail, så du har mer armor. Så du har mindre damage. Ja men vi kör på så här. Jolle står på blå. Och så resten står bara på måne. Och så, vi kan alltså, en jättetrevlig grej och lägga alla i samma grupp som ligger i samma kliv. Mm, det kan vi göra. Så grön ska vi... Transition. User entered your channel. Ja, därför jag dör allihopa. Fixade du det? Jag ser att någon annan också hör på. Sådär. Nu är det som det ska. Det är grupp 2 som är grön då, och så grupp 3 är blå. Vi kör ready check. Förresten, vi gör så att
Lesia drar första foxen, sen Athornia och sista Ashai. Det blir bra. Och bounding cleave. Ja, du var inte inne eller Linus, okej. Nej, jag är på väg, Vad hände? Jag är precis utanför. Ja, men jag hostar. Okej. Okay. Ja, där är han. Ska vi invite honom, Linus? Kör den här bossen sen. Ja, vi han får fan missa de här två första. Är du inne? En snabb fisk bara, en snabb fisk. Han får fan missa dem där. Ja, han. Ja, du är här nu. Du är med i TS. Yes. Du var lite sen. Vi började utan dig. Jag kom på det. Ja, jag skrev till dig på Facebook också, men du svarade inte. Nej, ja. Vad är ett annat spel? Ni får ursäkta mig, det var inte meningen. Nej, alltså det är en direkt avrättning på det tyvärr. Oj. Ja. Oj. Jävlar. Oj. Ja, nu kör vi. Jag börjar. Jag var beredd på att jag bodde nu då. Ja. Ponta! Wait, so then, pre-put. Win. Vet nu, de andra fick nävat på. Så gå ut igen. Bounding cleave. Läs jag första fox. Nej, jag ser det. Jag drog fel på aspekt. Okej. Jag drog pack istället. Jag märkte det. Fuck. Ja, sorry. Jag tycker fel. Jag drar nästa istället. Ja. Foxar. 2. 1. Beware. Du får dra nästa. Linus. Dennis för Ashai har dragit in. Dra hero här. Nej, vänta mer. Ja, precis. Foxar. Beware. Dra hero nu. Jag drar healing tide.
5, 4, 3, 2, 1. Beware. Ja, sidan. Bra. Det var fan clean. Officers bara hoppar upp där. Channel switch. User joined your channel. Oh, tja! Nu fick jag upp den, nu fick jag upp den. Fick ni upp den nu? Fick du upp den, Lin? Anita här. User joined your channel. Okej. Hallå? Hej, fick du upp rutan nu? Jo, nej. Okej. Fick Linus det? Ja, Linus. Fick du upp den, Linus? Linus? Ja. Fick du upp den? Ja, okej, okay, vi börjar med, det är Childhood först. Där är tre stycken som är inspeckade. Krillade vanliga HC Dungeon Shoulders. Ja, det är fan inte en fråga om saken då. Nej. Jag hade inte ens sett det. Alltså jag såg det i alla fall. Ja, jag vet, men alltså, jag såg vad det med. Men okej, okay, då går vi vidare till Bracer, Sweet Follow Transnation. Ni båda har det, så att då ger jag dem till Linus, för Linus är core. Eller visst, ni får bara säga till dem. Ja, absolut. Ja, exakt klart nu. Bara Azornia som vill ha ringen. Yeah. Alltså jag har massa ringar. Ja. Jag har 690 och Mythic ring så. Det kan vi kalla Planetary Superring, va? De sitter och säger att... Ja, det är fan fint. Är det något item som inte... Ja. Okej, okay, men vi får... Behöver ringen först. Behöver missa tankringen, eller? Ja, det behöver. Ja. Det är ju bara han som borde ha få den, alltså. Ja, precis. Du behöver den inte. Nej, jag har två... Jag är Mythic och den är en 690-ring, ja. Då får han den. Ja, då får vi göra så här, då. Och på platen, då. Vadå, kan du vota nu, Linus? Ja, jag kan vota nu, ja. Varför kan inte jag vota? Den där fick inte jag upp. Nej, inte jag heller. De sa det. Jag vill att den kommer som extra säkert. Ja, vi får kolla på nej, det. Nej, den är BOE. Du måste ställa in det, tror jag. Aha, okej. Okay. Det är bara mysigt. Alltså, det är bara vi... Då ger den till honom bara. Ja, absolut, absolut. Ja, okej, okay, men det var ju rätt smidigt när det fungerar. Det var smidigt som fan. Ja, okej. Okay. Vi får kolla på varför det inte fungerar på det där sen... Ja, jag går ner igen. Channel switched. Hallå! Joined your channel. Hallå. Man gör aldrig täcktet först. Nej. Ska vi bara börja göra täcktet först eller? Nej, fy fan, det är så tråkigt. Ligger så jävla off alltså. Ja. Vänkar inte handskarna för en BOE eller? Ja, precis. Det där, var där vi kom fram till. Ställa in det i alla fall. Men jag tror inte det var någon. Visst var det ingen annan som ville ha ringen? Nej, det var ingen som... Nej. För det var vad addonet visade alltså. Var det Mystic Warforged to go home liksom? Har du fått ditt uppdrag på tal om ingenting? Nej. Okej. Okay. Det lär ju komma i natt. Ja. Men det var så tråkigt den där fighting grabbar. Jag slogs med en DK utanför innan jag kom hit. Så jag hade inte mer cooldowns. Ja, ja, hör ni ursäkterna. Ja, det var så det var. Det var lite fan tråkigt. Jag kommer denna fight istället. Fan, under två Shadowcresten, Linus. Oj, allvarligt. Jag kollade inte. Ja, jag gjorde 23. Jag loggar den, hörni, så att vi kan kolla. Ja, det är logg längst ner. Vad är DPS requirement för Mythic på den här? Jag tror det är väl 37 eller något sånt. Nej, så högt sökte den inte. Jo, har du sett videon eller? Det är 37. Eller? Alltså, för Method, de tog den så här på en Rage Timer. Och det var runt den DPS som du borde... Döda vänstra Magen först. Jag räknade ut det ganska simpelt. Alltså det är simpelt att räkna. Det var två tank på typ 15k styck. Och 13 dps. Det var 37 000 dps. I snitt? Ja, alltså ja, det var alla... Ja, det var alltså vad? Alltså, räknade du inte med tanks eller någonting eller? Jag räknade med tanks sen jag på 15. Ja, jag räknade tanks på 15. Så våra högsta dps saknar 10 000? Ja, ja men alltså jag vet inte vilken gear method det hade. Men de hade ju rätt höga i level.
när, det är alltså, ju det typ den svåraste bossen där. Ja, alltså det är ju det fantastiskt. Gearcheckbossar är ju alltid de svåraste att progressa först. Ja, den animation. Men alltså, så här kan man ju säga att det är ju en kortare fight, så att DPSen åker ner nu för det blir spenderar mer, mer tid utan kona, så liksom. Den är ju fint på en rage. Döda Warmastern som är bredvid. Vi har ingen skall, men döda Warmastern sen när Mage är död. Jag råkar muta Teamspeak under fighten. Det var så jäkla tyst. Det var tyst. Ja. Ja, var det därför du inte är foxade? Fy fan, Dennis. Jag var fan, vad tyst det var. Ja. Alla kan fighten, tänkte jag. Ingen fast det var faktiskt väldigt tyst. Fast våra hunters missade alla tre fox. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Jag drog det på en, jag vet inte. Jag vet inte. Ashai drog sin lite random, man. Men det gjorde jag också det. När jag behövde den, tror jag min. Det bästa med första bounden cleaven, det var att jag blev så här skitslowad istället för att kunna kasta spells. Ja, för att reda ut någon. För det var någon jävel som drog ett bit of the pack. Ofta jo, jag känner det också. Ofta du inte kör med minor glyphen, det körde jag på min hand. Jo, men alltså, den gäller för pack, den är bara på sheet. Aha, okej. Okay. Och så blev det ju CD med minor glyphen på, så jag kunde inte byta den på Fox direkt. Ashai, du är på flamethrower igen, eller hur, Dennis? Ska jag ta flamethrower? Alltså, vill du göra den? Ja, jag kan ta det. Okej, okay, han frågade om Ashai skulle göra istället för dig. Nej, men... just det, vänta, vi ska få in den. Han är den enda här som får bättre DPS av att ta den. Nej, läs jag får faktiskt också det, han har faktiskt lärt sig. Han får sämre på hans, sin spec lite sämre i alla fall. Men vänta på boxen innan vi pullar. Han har stå still specken på survival, då måste man stå stilla lite. Nice, då har vi ju full trupp, då är det ju Mythic Kargath efteråt. Det är bara att klara skitsnabbt så kan vi fan göra det. Men vad heter det? Försök att kom ihåg att signa till Raidsen, grabbar. Så jag vill se vad vi har tills på onsdag. Söndag. Vad blev det för loot-regler? Vi kör Loot Council. Okej, nice. Har du nej, jag tror inte du har addonet, va? Nej, du har förmodligen inte det. Nej. Nej, men du får bara säga till. Du får, om du kan viska mig sen. Om du viskar MS för main spec och så länkar du det item du har redan så blir det rätt. Ja, okej. Okay. Är du inte riktigt här än? Så mig taggade skada, Soap Bubbles och Thorn på samma damage, men Soap hade mycket mer DPS på bossen, på butchen. Det var bara för att fighten tog slut. Ja, nej, de hade exakt lika mycket. På min taggade de inte, det är en sån här konst. User under your channel. Oj. Vad är det vi väntar på? Executor. Vox. Vox. I'm on the game. Han sprang en konstig väg också. Var det någon som märkte det? Vad sa du? Som vadå? Vänta. Linus har satt sin box activation för lågt, eller för högt. Så när han pratar vanligt så ja, hörs det inte. Man hör inte riktigt. Jag sänker den inte. Så nu kommer det infernaliska klickandet igen. Ja, exakt. Det behöver så att inte ni hör mina tenter liksom. Jag tror det ska vara bättre än det. Behöver du en feast? Nej, lägg ut en feast. Bara flask ut, så kör vi. Vänta, jag ska försöka binda min flamethrower. Ja, det ligger under extra action button, tror jag. Om du trycker på key binding sen... Ja, hittar den. Ja, det finns bara en utav den. Det är en extra, precis extra action button one. Bara nya klicken. Okej, okay. Jag tror vi kan köra en ready check nu. Jag ska komma ihåg att vi håller upp blå mushroom i minst 2 minuter. Ja, och håll inte på att heala upp den gröna nu, innan. Fuck. Jag är så jävla irriterad från igår. Eller hur, Krille? Oj, för fan, jag är ju fan inte metallen. Nu är det. Det borde vara lite dåligt.
Vad är Krille? Jag vet inte alltså disconnectade. Disconnectade? Jag tror det. Aha. Don't fear, Dink is here, nu kör vi. Ja. Är du här? Okej, okay, pull timer. Men Ginger, ja, no. Nu kör vi. 5, 4, 3, 2, 1. Varför kommer inte bara alltid ha heroism, hörni? Ja, men det är ju blå. Du får den, du får blå svamp. Döda man på engelsk. Five, four, three, two, one. Kom ihåg att interrupta bara. Five, om någon bara kan ta den four, första. Ta den första. Two, ja. One. Och det är fixat. Beware. Alla på den här bara. Alla inne i grön också. Vi tar så jävla mycket damage av hörni. Nej men det är sparshooter. Halva tusen. Jaha. Jag är inte död då. Döda man med fungus. Och melee kan hjälpa till. Då svamp kommer upp. Nu. Nu jävlar. Döda sparshooters då. Ja. Range borde kunna ta dem. Alltså sparshooters måste dö mycket fortare. Ja, det var en som var lite utanför, jag såg han inte. Så, jag stod ju bakom, det är sjukt dåligt. Ja. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, nu har vi ingen grön uppe. Det är coolans. Ja, han länkar sig. Den gör fan sjukt ont. Mindfungus dödar den. Vänta med att gilla den där grön då. Spårskjuter precis i raiden och en bakom oss. Melee kan ju ta den som är i... Mailer. Eller de som är i, de måste inte fortas för de skadar så jävla många om de träffar sig. 5, 4, 3, 2, 1. Ja precis, rakt mot den gröna. Alla i den gröna nu. Take a breath. Plocka upp adden. Beware. Mindfungus, Melee kan hjälpa till från där. Spårshooters. Spårshooters. Döda dem. Blå bakom oss. Ska vi ta den blå eller gröna? Har vi CD? Jag har Trank. Okej, okay, då kör vi på det. Dra personal så här också om ni behöver. Trank här. Mindfungus, hjälp till att döda den. Det hjälper alla. Shooters, vart är den andra? Två stycken i raiden. Jaha. På båda här. Ja, döda de bara. De måste dö rätt fort här.
Jävlar. Heala den gröna då, så flyttar vi oss där. Den är till höger om oss. Beware. Skit i den på modsmossen. Plocka bara upp han. Se till att Melee interruptar den bara. Mindfungus. Döda bossen. Går in i bågjävel, kan du droppa eller? That cast time man får alltså. Holy shit, den existerar. Det var otroligt. What the fuck? Channel switched. User joined your channel. Tja! Maw of Souls. Alla passar ju på skölden. Det här kommer ju vara... Är det ingen som behöver skölden? Alla bra behöver vi för fan den här. Men vem fick offhanden då? Vi tinkas fick offhanden. Ja precis, alltså ska jag bara ge den till alla bra? Eller han inte röst... Jo, där, ja, precis, jag tänkte det. Alltså, Licia behöver den där bågen. Ja, så. Alltså jag tänker, alltså det känns alltså, dumt att ge den till någon annan. Alltså jag tänker inte ska få den, nej. Nej, men alltså seriöst, alltså han kommer ju fan mörda mig om jag... Ja, ja. Palla bra. Ja, precis, alltså det är liksom inte en tvekan om saken, får se här. Sandalerna. Två stycken main spec, det är med... Ja, det är du och resten. Alltså vi behöver dem, ja. Han har till mig bättre än dig, så att jag ger dem till dig. Vad hade han då? 655. Mer än de annars då? Ett healer, men han har 655 så han har ju högre eye level på sina. Ska jag ge dem till dig eller? Om ni tycker. Aj, vänta, ja. Vox vill ju också ha dem, han är faktiskt också core. Får se vad han har då. Vi ser. Vad har han? Han har inte addonet än. Han har 655 har han. Han samma fast i 655. Men jag tycker att du förtjänar dem mer då. Ja, ja, jag har mission boots va? Ja, precis. Så gör de bara. Det... Ja, sådär. Och så alltså båg, alltså det är ju liksom egentligen ingenting. Nej, det är bara, snack det är om saken. Bootsen. Han kommer fan, fy fan vad arg han skulle på annars. Bootsen. Madao eller Misu? Misu har samma som fast 655. Och han har... Båda har det. Jaha, vem, hur ska vi göra då? Vem får dem då? Hur gjorde Madao? Vi kan kolla overall eye level. Ja, men då borde Madao få dem tycker jag. Han har lite lägre. Ja, absolut. Ja, jag kör. Ja, okej. Okay. Ja, det är synd att inte du har Adamet. Jag vet inte, du har skrivit in, har du tagit in mig från... Ja, alltså, men om jag skriver så här, loot council. Jag bonusrolla shoulders också. Nice. Config. Ja, jag går ner igen. Ja. User left channel. Det var ett leather item som de kunde fått. Kan ni, vem fick det? Vadå? Leather item droppade. Jag måste bonusrolla annars. Det var, jag tror jag delat ut alla items. Ja, det är bra. Det var, min bonusroll håller på att gå ut. Jag vill bara veta. Ah, nej, men jag gav bonusen till Imagine. Han hade sämst skor utav er. Nu blir bara klar. Du fick ju fan bågen, Broman. Tänk vad arg du hade blivit om jag hade gett den till en annan, va? Ja, ja, det är... Ja, jag vet det. Den var inte Warforged. Nej, men det var speed, så vad fan. Hade den speed? Ja. Ja, du får alltid någonting. Speed. Har du sett hur Pan räknar speed högt, eller? Nej. Jag tror det, gör den inte? Nej, jag tror inte den gör det alls. Jag tror att min har inte någon secondary stats på standard. Då var det ingenting då. Clara här också, det är lika bra. Ser man inte looten som folk får om man går långt ifrån kroppen? Nej, jag tror att det är så. Eller ska det vara... Ja, jag vet inte hur det är. Om det är som måste vara nära personen som får det. Nej, det är antingen eller, jag vet inte, är säker. Stå inte i de här molnen och dela inte med er av den där... Ja, igen. Okay.
Misu, om du tar de som är till höger. Ja. Så där vi står i vita cirklarna. Ja, gör det. Allå, det är alla. Plockar upp den andra också, Misu. Den gröna. Eller den orange. Och vi ska inte tanka de här ihop alltså. Nej, ja, det går. Jag försöker ta ut dem andra ihop. Så du skulle ha en i och skit. Det blir så det blir bara den skit. Ja, de orangea grejerna som kommer. Ja. Det är någon med en liten så här AOE debuff. Vox, jag tror det är du. Bara försök stå lite ut att det ni gör. Ja, så får ni debuffen på er, stå inte när raiden. Det är Madao som har den nu tror jag. Plocka ut den, plocka ut den. Ja, då dör vi orange då. Kan dra ihop de här två väl? Det spelar ingen roll nu alltså, den här vi kan ändå. Väl, men det är ju... Var det Fishlight som klickade ur sig där? Ja, det var fan Fishlight så där. Så jävla väntat. Var en påhopp vill jag säga. Men det är bra, han vill bara improva för Raiden så att det går fortare. Ja. Mm. Jag tänker. Då borde ju alla bara rolla balance på Tektus. Sjukt OP. Att det kommer säkert förlora bara för att han sa så nu. Nu är det bara respecka AOE-specs. Tryckarna. Ja, gas till vänster. Men vi tankar väl inte ihop dem nu på HC-tiken? Nej, vi kör en vanlig taktik. Vi kör vanlig taktik. Men så vi tar en var av chargen sen. När de splittar plockar upp en mode. Det är klart. Ja. Ska du ha en efter det och jag tre eller tvärtom? Alltså en shard och en mote. Du tar en shard och en mote så tankar jag tre mote så dödar vi en efter en sådär. Okej, okay, perfekt. Vet du, range kan jag försöka följa efter moon. Var det pass att vi... Okej, börja här i mitten. Och så gas till vänster. Om ni får gas så springer ni åt vänster. Och Meile kan ju försöka akta sig för den. Så att ni inte dör. Det är fan alltid ni som dör. Så mellan hans ben så dör ja. Inte. Precis. Ja, då kan vi köra. Gas vänster, ja precis. Från där vi, om ni kollar mot bossen så här är gas åt vänster. 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Jag har den. Han stannar han. Jag har fortfarande ingen DK, hörrni. Nej, jag tar upp min DK senast. Jaha. Jag har också en DK. Vad heter det? Vi alla håller på med DKs nu. Alltså, vi hade ju en DK signad. Fan. Men han bestämde sig för att inte göra... Ja. Han signade, men han är inte ens nästan inne. Nu har vi gas till höger. Ja, jag vet, men... Där kommer det spåna sig lugnt. Ja. Det är värre som vi ser så jävla mycket samtidigt. Ja, precis. Det vore bra om vi bara kan försöka ha all gas åt vänster. Jag var tvungen att gå till höger. Okej. Okay. Men det är ett berg där, va? Ja, skitsamma. Nu blir det så här. På jävlan. Döda bara den snabbt. Då är den där Night Twisted Earth Warper. Okay, vi måste flytta fram igen. Döda den som är höger från Miri och vänster från range. Den är markad med skallen. Shit, what the fuck? Jag har ju flyttat honom därifrån alltså. Kan ni röra om lite längre in? Alltså, tankan inte i sanden, för det är jättesvårt att se för alla med is. Jag vill ha honom i mitten bara. Så, vi står här i healing ring. Ja, precis. Nu är de bra. Vi har också höger. Ja, skitsam. Har vi, hur många CLs har vi? Jag drar en på honom. Okej.
se om vi kan få ner den här, det vore skitbra. Ja, det är inget problem. Man har ju, man petar ju på dem, vet du? Ja, plocka upp en liten mot nu. Ja. Har du ihop dem för så bara tar jag av dig. Ja. Dra hero i som här. Plocka upp alla också. Vi rör oss lite mer åt höger. Aktiva från små. Beware. Oj. Är det där charden? Han har pivot, har ni någon serie? Det är charden. Jag behöver inte bara hela igenom det. Destruction. Vi rör oss åt höger. Där gör det. Nu är vi lite utspridda range, men... Ja, Jeppro, jag når inte dig med healing. Nej, vi var vissa som sprang lite fel. Vi rör oss fortfarande höger. Beware. Får ner moten här riktigt i... Det var ingenting. Får ner charden. Beware. Höger. Men är mot strong? Nej, jag tror att alla mot är nere, va? 15 sek till CR. Det är bara charden kvar, ja. Vi flyttar dem från sanden, man kan inte se... Kan ni om ni rör dem mot gasen. Ja, precis. Det där blir bra. CR om 5. Jag bara drar den på C på palla, bra. Spelar ingen roll. Beware. Vart ressade du sig ifrån? Du kommer ressa in i gasen. Ta den inte, inte det. Bubble... Ja, du kan ju bubbla om du vill. Ja, det verkar lite tight. Det är bara att börja springa fort, jag har dig. Flytta åt höger. Vill du inte resa innan CDS? Försök att springa vänster med gasen fortfarande. Det blir ju vart vi, där vi kommer ifrån. Ja, den som sprang bakåt levde farligt. Ja. Rakt i den range-gruppen. Det har varit lite dumt där. Vi flyttar oss runt den, vi springer vänster där. Slå på den som har mest, slå på den som har ganska mycket. EG? Jag vann till med DPSen. Så jävla ägd, bitches! Nej, det var fan patetiskt. Ja, fy fan. Okej, det var nära där, Linus. Nej, Linus inte här. Linus är så jävla seg. Vad tråkig. Ja. Ingen som behöver, får säga, tandprilla behöver ringen. Behöver jag ringen? Nej, det behöver jag inte. Ja. Ingen, behöver, det är fan, vi har flera healers. User joined your channel. Vänta, jag måste kolla om jag behöver ha de här utsen. Ja, men, jaha, alltså det är bara han som behöver ringen. Det känns så jävla konstigt. Vem är som bara behöver ringen? Tantprilla, behöver inte behöver varken Dinka eller Simon den. Jag kollar, Dinka har två stycken ringar. Jolla har ju ringar, det kollade vi, han fick det förra gången. Ja. Ja, men då ger den bara till Tantprilla. Simon behöver nog inte den. Ja, då är det ju som det ska, då ger den till Tantprilla. Det känns bara så jävla konstigt. Sen så är Legs, det är bara palla bra. Men det är bara han som bara ger dem den. Maduro, vad fan är han för något? Men ja, det är ju... Shoulders, Jolle behöver en. Han har dem. Det står nu... På Shoulders står det mellan Thorny, han har 660. Lesia, han har 655. Och Jolle, han har 640. Jolle har ju lägst. Men han, ja...
Kolla på Morala. Jag vet inte. Ashai säger att det är en minor upgrade. Ja, men vad tycker du då? Alltså jag tycker att de borde rolla innan, men ja, det är så störande när... Vad tycker du? Jag måste tänka. Vilka står det mellan? Lysia och... Jolle, Athornia och Lysia. Athornia har 660, Lysia 655. Han har PvP, kör du liksom. Och Jolle, men Jolle har 640. Ska man ge inte Jolle då? Ja, ge inte Jolle då, om vi inte går på din upgrade. Liksom. Oh. Sen skorna, vilka behövde skorna då? Jag behöver inte ha skorna. Det är tandprilla eller... Ja, men Vox, jag tänker ge till Vox. De är så jävla liten upgrade för mig. Jag tänker ge till Vox. Han är, utav de tre så är det ju han som är, vad heter det? Ge dem han. Han är ju core, även fast det är lite störande när han aldrig hör. Okej. Bra. Channel switched. Jolle! Twins! User kan du göra games med mig? User joined your channel. Ja. Tinka kan jag games också. Jag behöver nej, det kan inte alls det. Aha. Multistrike behöver jag. Hur många? Ett. Uno. Alltså, hur förlorar jag DPS på den här fighten alltså? Jag förstår inte. Jag var nummer ett. Jo, men så sista sekunden. Alltså ja, precis, jag tänkte säga det att så du liksom hur jag, det var liksom där verkligen sista sekunden när jag gick om dig. Jag trodde jag hade det liksom in the bag och så bara nej. Men du kommer ju vinna här. Hur mycket vill du ha för? Nej, gratis. Oh, tack. In the name of progress, liksom. Precis. Mellan mig och Jocke är det ju mer in the name of love. Vi får always. Det var ni tre i Lukas lägenhet under så här Stockholmstiden, va? One night in the name of love. One night in Lukas Sjöberg. Fan, vad taco på en var god. Vad ska det betyda? Ja, vänta. De ska bara stå i rätt nice taco pie. De ska bara stå i varandra. Lite... Ja, exakt. Skydda varandras back liksom. Fan vad hög HPS du hade på Tectus, Marcus. Ja. Ja, han är ju typ med Julin där. Ja, hur är det där ens möjligt? Du måste ju tajma dina frenzied så jävla bra alltså. Mm, det är så bra för det här spelet. Mm, jag tror han bara random track på honom. Wow! Det låter mer called som... out! Ja, alltså det låter mer som Marcus tycker jag. Wow! Ja, men kom igen då grabbar. Måste ni? Kan ni inte bara inte stå vid oss? Ska vi spränga hela raiden? Ja, det är onödigt. Vi har ju bestämt att vi ska one-shotta Imperator. Ja, alltså jag vill väldigt gärna one-shotta. Challenge accepted. Har du nytt headset, Lab? Visst låter det mycket bättre? Det låter klarare. Ja. Han hade något jävla dumt filter på equalizern. Jag stängde av sound like a box. Very good. Alla som inte one-shotta ja, Imperator får guildkick. Alla då, eller vad? Ja. Vi dispelnar dem jag då. Det fanns sant. Det blir fan Hugo-ranken alltså. Sista chansen ranken. Oj. Var det jag som eller var jag som pullade dem där? Det var inte meningen. Jag gick för nära med Starfall på. Det är fan Hugo-ranken. Ja, nu kommer den. Jag är fan immun för jag är fan trollmästare. Ja, varför är du bytt för? Det är för att folk klagade på statsministern, så nu är jag trollmästare istället. Statsministern fick en dick. Master of A såg jag någonting. Ja, men det var Master of, det skulle vara Master of All, men det fick inte plats. AIDS fick inte plats. Det är en tank som gör det. Folk det. Nej, men jag gjorde inte det, jag sket fullständigt inte det. Den kommer att resa. Jag instade resa direkt. Ja, fy fan. Ser man kan inte lita på skåningarna, de tar inte ens combat rest. Ja, ah, vi springer tillbaka. Ja, det fanns en skall uppe. Okej, vi dödar den då. Ja, den kommer ju nu i princip. Jaha. Den håller på en så länge. Jag blir chainsunnad den här bitchen. Ja, men du ska inte stå i den där grejen på backen. Den har typ 1 miljon range liksom. Det går inte att göra så mycket åt. Ja, men den är rätt smal. Nu är jag aggro. Kan någon döda den där när jag dör?
Jag är tillbaka. Thanks, dö ju som... BB. Imagine you was killed by Haimol conscripts rending slash? Combat resa mig. Jag kan inte. Så ja. Okej, okay, men pulla inte nu. Nej, pulla ingen pullar. Nej. Så tant Prilla och något jävla våt elemental. Ja, kan ni bara inte stå där? Inte stå där, Mordad. Mordad, du kommer pulla. Oh my god. Man kick om du vill pulla. Nej, okej. Okay. Jag ska gå feral för jag kan inte spela Badlands här. Sjukt mycket bättre att spela balance här. Nej, balance var sämst på den här bossen. Kitty. Divine inspiration. Har ni fått er 690 ring då, grabbar? Ja, från spanen. Fattas några timmar. Ja. Vad gör pröken förresten för tanks? Ja, vad gör den? Den måste vara samma. Alltså, är det main stat man... Jag har faktiskt inte kollat. Ja. Men alltså, jag får ju aldrig... Av ringen? Ja, precis, av ringen. Jag får 10% aggi. Ja. Kan du tänka om någonting annat? Så 10% aggi, int och strength kan man få bara. Okej. Okay. Okay. Det är inte lika cool som Legendary Cloaken. Ja, men Legendary liksom, ringen... Den kanske blir bättre sen. Den kommer ju bli... Ja, den lär ju bli bättre. Vi kör en ready check sen så kör vi. Oj, vi måste... Vi kör, sen kör vi. Vad sa du? Ja, ah, just det, lägg ut. Oj. Stå för fan inte på grön. Grön... Grön är Whirlwind. Ja, grön är Whirlwind. Förresten. Ja, vi gör så att när under Pulverize, vi behöver inte dra ut bossarna till grön, okej? Okay? Under Pulverize, då drar vi hit. Ja, precis, alltså vi behöver inte gå ända till grön. Det är Pulverize hitåt. Ja, grön är bara för... Hela himlen faller. Grön är bara för Whirlwind. Ingen står aldrig någonsin ever i grön. Nej, eller hur? Okej. Pull timer. Sjukt jobbigt att byta med spinspex. Jag plockar upp Marcus. Ska du ha Whirlwind eller? Ja, jag kan ta Whirlwind. Nej, inte han. Han gör bara fel hela tiden. Okej då. Okej. Nej, men Marcus... Då går vi upp där. Marcus tar Femas då. Och så tar du pool. Pool? Pool. Ska jag göra pool timer då? Nu kör vi. Wow! Du var så jävla seg ju. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Jag vägde pre-pop. Vad är det vinst för dig då? Jag vill resetta den grabbar. Det kan vinna. Fan, de har ju 110 mille. Alltså värst är det ju när man råkar dra en pott ändå. 4, 3, 2, 1. Ja, en sekund efter pullen så man missar. Ja, det är typ en. Men man får i alla fall ge dem. Akta shield charge här nu. Shield charge. 4, 3. Nej, säg Whirlwind. Nu står vi... Precis. Nu står vi i Whirlwind. Jag sa ju det. Fuck, precis. Marcus. Okej, och så drar vi ihop dem igen. 5, 4, 3, 2, 1. Drop the shout, sluta kasta. Famous nu, stack på Famous. Tack. Nästa pulverize, stå inte framför den mörka. Beware. Får man säga så? Alltid. Ja, då. Alltid det samma skämt här. 5. Slå inte den där heller. 3, 2, 1. Okej, tillbaka på det här bara. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Kom
kommer Warwind snart sagt därifrån den ljusa. 5, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Sluta kasta. Beware. Nu kommer Pulverize också sagt där. Så. Det gör nog. Nästa är shield charge. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Stå inte där. 5, 4, 3, 2, 1. Med eld igen. Five, four, three, two, one. Du vill kasta. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Five, four, three, two, come one. Beware. Flytta ur den där. 4, 3, 2, 1. Stärka på gul. Oj. What the fuck. Se upp av oss det. Ja, för att det var, vi fick 200% på den. Beware. Dålig stärking. Vänta, shield charge. Att Paul var lite... Five, four, three, two, one. Sluta kasta. Jag tror inte vi har någon CR va? Nej, men det är okej. Okay. Nej. Jag, jag kan inte vinna på den här bossen, GG. Monks, det enda jag säger. Jävlar, ska du få LS på skinket alltså. Ja, oväntat är ingen trinket droppa. Okej, vi börjar med Paul då. Ja. Är det inget, behöver du den? Nej, jag har allt, alla HC-trinket som finns. Han behöver väl den. Han har ju inga trinket alls. Alltså jag vet inte. Alltså, han har ju, han har 645 trinket. Ja, jag viskar, för han har inte tryckt att han behöver den. Alltså han har 645 och en 666, han har ingen, ingen HC-trinket. Det är konstigt, ah, jag, går vidare så länge. Han är den där tanken så det är ja, bara... precis. För det var annars, ja. Det är bara, vad heter Madao som behöver chestplaten så han får den. Byxorna är Dinka och Shadowprästen. Dinka har båda samma. PS. Ska jag ge dem till Dinka då, på att han är kvar? Ja, det tycker jag. Shadowprästen är den där norsken, eller? Ja. Det är bara han, tårna som behöver bältet. Han som whinar om ja, men jag tror han har fan fått någonting. Eller har han inte fått någonting? Nej, det tror jag inte. Okej, det är lite tråkigt då kanske, men... Det är så det. Jaha, men det är ju ingen som behöver... Jo, alltså, han behöver den, ge den bara till honom. Så jävla seg. Mm. Ovanligt att min trinket inte droppar, kom igen. Kolla bonusrollen nu då, kolla här. Du fick den? Ja, jag fick den ju för fan, shit. Åh oh, fy fan, såg ni där bonusrollen min trinket eller? Fick du din jävla trinket? Kan du sluta grina? Ja, nu ska jag fan inte gnälla nu mer.
Nu ska jag gå balance igen. 670 i level. Ja, faktiskt. Han hade det redan i... Jag bara 669. Jävla nolla, så jag försöker. Men var det mer som började lägg sen? Var det någon annan? Jag vet inte. Jag måste byta... Ja, om vi kan få lite CC, tre traps och någon shield. Minor upgrade för mig. Alltså... Läggs alltså. Det var 10 mer i level för mig. På vilken... Ja, men jag tyckte det bara var Dinka och Asitromax som ville ha läggsen. Nej, jag körde minor upgrade för jag hade en Warforge normal. Petre, Asitromax, vad har du för bästa stats? Alltså, vad är dina optistats, DPS? Han har mutat sin mic. Vilken är bästa för Shadowpress, Dysena? Haste Multistrike. Ja, för då kan jag ju anta den här. Jag hade mutat, men jag tänker... vad menar du med mina bästa, men vad är dina bästa? Men om någon annan ska få den... Mastery och Haste. Ja, men ta den. Men om någon annan ska få dem, då är det ju Sena som ska den, för han har lägst high level på sina legs. Jag tänker att det är för mig för att inte ta dem, så han tänker dem, för jag är norsk. Eller vänta, men alla tre har betalt. Nej, alla fall samma, alla fall samma. Okej, men det är då det är bara frågan vem som har bäst, behöver stressen bäst. Ja. För jag har krit och mat. Jag har all för mycket PPG, så jag har all för mycket multistrike. I alla fall. Ja, men ge den till Asitromax då. Du får den efter det här. Ja, inte. Åh nej, någon bryter CC. Men det är ju Pro Barrage. Det är mig. Gav vi loot i Norge nu eller? Ja, vi gjorde fan det. Trondheim! Det är bra, det är bra. Ja, vi gillar det. Jolle älskar ju fan Trondheim. Nej, men jag är nöjd, jag fick staffen, så det är inga problem. Fick du bonusrollar du den? Ja. Ja. GG. Tänk om man kunde göra sånt, liksom. Fan, nu måste jag ha koll på en jävla ljustrinket. Men du hör ju nästan inte att jag är norsk, gör ni? Nej, inte alls. Det är, alltså, det är ju... Alltså, någon fattar vad man säger, det har ingen aning. Alltså, det är ju... Jaha, bara... Det är dialekten. Jag snackar sån här egentligen, ja, det här är dialekten med Storbritannisk. Nu får du prata jävla fort, man hör inte vad du säger då. Nej, sällan, eller... Man får prata svenska helt enkelt, så är det bara. Ja. Jag fick ju lära sig norska på svenska, jag prövar i alla fall. Jag kommer prata vänta. Svenska ut året, vi surrejdar sammans ett år. Jag tyckte jag hörde någonting väldigt intressant. Vem lärde sig norska i skolan? Ja, det fick vi göra. Jag fick också varför? Norska. Va? Ja. Vi hade både dock man inte lära sig svenska på svensklektionerna? Vad fan sitter ni och snackar för jävla skit? Nej, men det är truth. 100% sanning. Ja, fick jag också lära mig norska. Jaha, det är bara vi i Norrland som är coola och inte behöver lära oss något annat. Ni har inte kommit till Norge allt för många svenskar är för full. Fan. Alltså jag hatar fan Danmark. Ja, där kan man ju inte förstå en shit. Hatar norskar också. Jag hatar danskar. Ja, tack. jag hatar danskar för de ska prata danska med en. Det är det värsta som finns. Det är hulibulik. Åh, så ni interrupter Wild Flames. Alltså Rickard, vet du ens vad Norrland är för någonting? Ja, ja. Har du frågat Jeff på Hamburg? Hamburg är Norrland. Var bor han då? 50 mil norr om dig. Oj, Norrland, ja, det är fan. Norrland är Sundsvall. Ja, fan. Norrland är allt norr om Solna. Det är mycket. Vart bor Jeff då? Piteå. Ja, Piteå. Oj, shit. Ja, just det är vad den kommer fram till. Det. Jag tror inte ens danskar kan göra. Där har de i alla fall dialekt och grejer. Ja. Det har de faktiskt. Lite mål. Så jävla hemskt. No men, offense. Alltså det är ju Soapaball som har mest dialekt utav oss. Ja, det här är gillen. Han låter fan... Nej, jag pratar med jättebra odialekt svenska. Det har jag väl inte. du låter fan som din farsa, va, Jugge? Jag trodde allt utanför Stockholm var bönder. Ja, det är väl så. Det är korrekt uppfattat. Jag trodde allting i Stockholm var bögar. Men jag har inga kor. Oj. Vem har snott mina kor? Jag tyckte jag hörde något homofobiskt där. Jag skriver ut sköldordningen. Tyckte jag hörde min dator som sackade ihop. Nu lagar allt i kliken. Nej, vänta. Jag måste få legs. Jag ska ta i senare i DPS. Vad var det? Acitrama. Acitromax. Det är chlamydia medicin. Ja, just det. Vad sitter ni och säger? Har vi
Har vi nog med... Kan inte någon gå MM? Så vi får lite physical. Ja, jag kör hälsa. Jag vill bara kolla min DPS. Ja, men kan någon av de andra bara... Så vi, för du, jag vill inte behöva gå feral. Ja, men jag går feral bara. Kan någon annan så jag slipper. Ja, men jag går feral. Har du fist? Ja, jag lägger ut en fist. Fis. En schysst fis, tack. Jag som nyss fick en trinket, hörni. Grabbar. Får kämpa hårt på implantet. Du gör ju ändå ingen magic damage på den här bossen. Nej, men den är... Man får ju bort skölden. Annons tar ju upp det ändå som pure damage. Nej, bara skada den alltid fel. Ja. Men logsen har rätt och lite logsen om har rätt. Kör en ready check då. Lita på logs, farväl till fläckar. Fan, vann jag över den andra feral druiden på Twins, eller? Damage? Ja, fy fan. Ja, 31 000 där. GG. Okej, men kom igen nu. Ja, men chilla. Han är ju hämta vatten. Det får han fan göra. Lugna ner, Linus. Inte för mig. Någon som vill ha fruxo, eller? Vad äter det då? Han har soft. Vi har börjat få något nytt här uppe nu. Jag tror det heter kaffe. Har ni sånt? Mindre. Kaffe. Kaffe. Koffert. Koffert. Jävla stort hus han har att gå i. Det är bugs. Yeah. Kör vi bloodlust i början? Ja. Jag tycker vi väntar till första skölden nere. Ja. Bara för att men den är ju så jävla... Sköldvasen är så jävla kort. Ja, exakt. Och alla melee får ut damage. Liner upp dem med hero. Så... Ja, jag tycker vi drar i början. Ja, men dra i början. Vi drar i början. Är Miso tillbaka? Det är det. Ja, det har varit ja, länge. Men då kör vi en pulltimer här då. Nej, vänta! Det är okej. Adsen är mina. 5, 4, 3, 2, 1. Sprid ut här. 5, 4, 3, 2, 1. Okej. Läser jag första. Ingen i mitten. Rönnes. DPS är hårt på bossen här. Bara alla Edson själv, Marcus. Ja. Oh. Han är ju rätt snygg på det sättet. Okej, okay, då dödar vi Ads. Shit. Du kanske inte ska ta alla Ads själv. Det har alltid funkat innan, men... Jag roarar. Kille. There have to be... Måste komma heal, tror jag. Ja, vi får fundera på det någon annan senare. Alltså under addfasen, fokusera lite healing på mig då. För det är typ bara jag som kommer ta damage. Four, du menar förutom han som kommer ta skitmycket damage också? Att han slår i mitten, du vet. Det är inte så mycket skada. Jo, men det är två stycken att fokusera på. Mig och den som står i mitten. Sprid ut här med dig.
allihopa. Five, four, three, two, one. Okej. Det är bäst som bossen. Finns inga bollar uppe just nu, bara så vet jag. Så kan jag stanna dem. Mm. Nu försöker vi göra allt sen nu, grabbar. Kom igen nu. 5, 4, 3, 2, 1. Jag tänker, kan du försöka koordinera healing CDs när det behövs också? Vad ska jag koordinera, sorry? Healing CDs när det behövs, för jag känner jag att det är väldigt... Jag vet inte vad jag har. Det är väl ganska tristigt. Jag tar det. Five, four, three, two, one. Ja. Five, four, three, two, one. Okej. Okay. Azornia in. Döda dem nu då. 20 miljoner HP bara. Ta-da-tsen. Tänk, en ladd kvar. Jag poppar nog CD, hymna priest. 5, 4, 3, 2, 1. Det är så många, hur många jävla sköldar har vi egentligen? Tre just nu. Känns som att vi åker upp hela tiden i den fasen. På damage nu. Shit, vad dålig DPS är. Döda den bara. Jag går in och tar den, spelar inte så stor roll. Vad menar du, åker upp hela tiden, Marcus? User left your channel. Channel switch. Ah, tja, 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 tja. Road, Rod, en Wand, Kashana, Mainspec, är det ingen annan, seriöst? Dinka passa. Kan du raid warna en paus bara? Så, jag tror det kan vara bra att ta en paus. Skitsamma. 5 minuter i pausen. Ja, precis. Alltså det är bara Kashan, verkligen bara han. Okej. Okay. Nej, det är ju i sen. Där sen också. 660. Ja, men det är Kashana. Ja, det känner jag. Ja, okej okay då. Men det känns som att han kommer igen så bli core, för han gör fan ingen. Jag tycker inte att han gör misstag. Nej, absolut, han är ju Bracers. Ja, Mage gör väl inte mycket. Palabra 660, Misu har 655 och Soap Bubbles har 6.55, då är det Soap Bubbles eller Misu. Ja. Jag känner rent så att Soap Bubbles har inte fått någonting. Eller? Har... Nej. Han är ju... Nej, han får ju aldrig någonting. Ska vi ge det till ju... Ge det till Soap då? Ja, ge det till Soap. Ja. Han hade fan 6.66. Fan, han har okay. Från oj, shit, vad många som vill ha sandalerna. Nej. Direkt känner jag att kanske Epro går bort. För att han alltså han behöver dem ju mest, men alltså han har inte varit med. Han har fan inte varit med så jävla mycket. Nej, jag känner också. Jag känner att rent så typ bara som jag ser att Dinka skulle behöva dem alltså. Ja. Han har 6.45 just nu. Ja, han har ju sämst. Ska jag ge den till Dinka då? Ja, Mordad har ju dem också, men han har fortfarande Dinka ju sämre än honom liksom. Ja, precis. Och i scenen han har Warforce med socket, så han behöver dem ju inte.
Ja, men ska jag ge dem till... vad tycker du? Nej, ge dem till din kapp. Det var jag rösta på det. Okej. Jo. Okej, då har vi två heads. Jag har den där redan. Jag vill... ja, exakt. Alltså, jag tycker att vi... det är väl bara... ja, alltså, hur minor är den? Alltså, jag har den, men det är socketen jag är ute efter. Ja, men jag tänker... ja, men fast vem förtjänar vilken nu då? Jag tycker att du borde få... ja, ni är båda lika dåliga. Så då, men jag ger den som har socket till dig och så får han den andra. Ja, alltså jag vet inte, det känns... ja, men vi köper det, fuck it. Jo. Eller? Jo. Men som behöver den, fast... är det Rooks eller? Nej, det är Transnation. Ja. Så då får du behöver alltså det båda har jag... destructible. Shit, jag behöver, ja, men alltså jag tänker inte ta den bara för att den har socket. Det är ju liksom inte värt att ta den från någon annan då som har 640 Linus. Nej, absolut. Är den där till dig och så får han den andra. Ja. Ja, passar visst. Ja, okej då. Det bara går till den där jävla mage'en. Alltså ja, jag går ner. Jag hatar fan Korag alltså. Varför det? Jävla dåligt DPS på honom. Jag gjorde skitdåligt DPS. Det känns bara som att jag inte kan... jag får inte upp någon moment. Nej, alltså jag gjorde 23. Ja, du gjorde lika dåligt som mig. Jag brukar ju mycket mer, men jag vet inte fan vad det där var. Ah, ja, jag går ner där. Channel switched. Jag tror Marcus DC. Joined your channel. Hur kan du tro det? Han DC. Ja, men det är Classic Marcus. Ja, eller jag känner också det. Classic Marcus. Hur är ni, vet när vi kommer? Många är vi här? Ja, vi kan. Vi har ingen mage. Nej, vi har ingen mage. Vänta tills folk är här då. Spam kipa. Det är ju smooth as fuck. Ja, nu är det bara en... smooth as fuck. Om vi bara dödar Imperator nu så kan vi gå på Kargas. Det vill jag göra. Så att, men om... fan, då måste jag hålla mig på bordet. Vad sitter du och säger? Det är jobbigt. Kattas jag av eller är det bara ni som inte hör mig? Ja, det är någon som pullar. Varför vi... jag vet inte, vad händer där? Jag vet inte. Våren gick in, så nu får ni se till att... fan vad... ja, fan vad... AFK ju. Ja, jag vet inte riktigt varför han pullar. Nej, dra Hero här med så att det inte är så mycket folk. Nej, dra inte Hero, vi behöver den på nästa. Ja, just det, det är fan sant, det är fan. Han är snart död. För fan, Linus! Ja, det var ju fan bad call där alltså. Gött att han silensar min... off där, vad ska jag göra? Jävla mål, jag får fan inte... nej, jag kan fan... kan ni ta ut den? Jag får inte slåss. Det är Boombi då. Lite CS igen. Boombi tydligen inte. Fy. Man kommer tillbaka. Vad sa du? Ja, om man kommer tillbaka. Marcus? Ja, just, han har fan inte kommit tillbaka än. Shit. Vi har cut off. Liksom, registrerat sen inte direkt liksom, eller vad är tanken? Ni inte hör mig, tänker jag. Måste jag sänka den ännu mer? Activation. Ja, men jag tycker det är bra. Jag tänker för sig inte på det så mycket, så att det är svårt för mig att avgöra. Det är svårt att veta vad vi inte hör, liksom, för user det hör vi your channel. Nej, men ni hör ju om jag börjar på en halv mening. Hej, Marcus! Hej! Tycker du om ditt internet, eller? Fucking hate it. Hur många är vi här? Vi är... jag är tillbaka. Alltså vi kan ju pulla här, tror jag. Du kan pulla nu, tror jag. Så vi är ju rätt många här. Så länge Hilus är redan. Dada! Den där. Försöker inte bryta CS'en, alla är inte här. Vi ses igen om de kommer ut liksom.
Jaha, Halo där. Dun. Det är bra på något sätt. Ja, bra. Oj. Där. Bra där och i sena. Bra jobbat, Norman. Dada High Sorcerer. Han är drygast. Alla, det är någon mer som heter Marcus i trade. Och någon som heter Jolle med, vad fan vad konstigt. Lola, tar du mitt namn? Va? Han... Va? Det är någon svenska med liksom. Jag heter Anton, kom någon. Alltså har ni skrivit om mig i general? Nej, jag vet nej, inte. Nej. Det var någon varför ser jag bara en massa Marcus? Jag vet inte. Någon som hette Marcus, vad vet jag. Alltså känner ni någon kille som heter Anton eller? Nej. Okej. Okay. Alltså jo, men alltså... Alltså jag känner att alla som heter Anton, de har ju, det är ju liksom inga bra människor. Nej, det där... Nej, oj. En av en träffar rätt. Det kan bara stämma. Till. Alltså för den jag Anton jag känner han... Med Rickard. Den Anton jag känner han är fan rätt dampig. Nej, det stämmer inte. Alltså en Anton jag kände var också det jävligt dampig, måste jag säga. Alltså i sena känner Anton som alltså, är asskön. I senas bästa vän. Oj. Den Anton vi känner han blev skitar när vi satt och körde COD. Du gillar väl Sandberg, eller? Jag gillar fan ingen Sandberg. Alla här, eller? Du kan vara en svegild. Ja, se om alla här. Vox är här, han tryckte på nej. Grille AFK, ja, men vi kan köra. Stammen av Kings. Ja. Vad heter det? Pull ut, vi dödar den där först. Alltså, jag körtar in, och sen tar du de där två fettorna bort mot väggen. Alltså, så kommer raiden få fett mycket damage. Ja, in mot. Längre mot dörren, alltså. Och jag kommer tanka den där guardkaptenen här, så ingen så nära bara. Okej. Hero här, det är för bra. För att guardkapten går inte taunt, alltså. Jag måste köra först. Han är taunt immun. Är Miso med på det? Ja. Okej, då kör vi. 3. 2, 1. Hata trash. Så flyttar mot vänster alla range så att inte ni blir träffade av den här gubben heller. Jag vet inte om Hero behövdes då. Nej, det brukar inte. Men heroism brukar... Den har du sett ändå, så ja, det bara win. Ja, man behöver ju liksom inte heroism. Det kommer ta 10 minuter, för vi kommer till intermission 2, så ja. Det är lugnt. Vi har 2 mages också. Så det är lugnt. Vad fan tror du det spelar för roll? När vi har exhaustion? Men det resetar vi, eller? Ja, jag vet, men... Ja, vi har ju CD:n också. Han menar att hans spel... Det satt han inte förrän om 3 minuter, det är mina. Den resetar också. Kanske den gör. Chain heal. Mer chain heal, Solle. Okej. Den... Det vart ingen fin triangel där ju. Där, det vart en. Där kom den. Diamant. Fin diamond. Chain heal art, bara lägga upp på vad heter det, Tumblr. I made this in back. Det vore fan typiskt hipster Jolle. Ja. Denna hipster är Shane Hillard. Loot. Loot. Behöver du den där? Men det är jag har den. Ja precis, behöver myser den. Alla vet det passar eller inte bara, vi har ju den här bra grejen. Ja, det ska vi hoppa att de får se kanalen nu eller ut? För annars så... Vänta, en sek. Kolla bara officer-chatten ni två. Det är haste, man. Fuck haste. Jaha, det är bara ju... 9 levelar och upgrades. Vill du ha den? Nej, fuck det. Okej, då... Sälj den. Ja, men det är folk som vill ha den till off-spec. Vi kan rolla om den. Det är...
Rollan om ni vill ha den på offspec. Räknas treespec. Vad var det för något? En tankcloak. Tankcloak, bonus armor. Nej, var det strength på den där? Nej, det var agility på den. Ja, men det är agility. Translation ska du också rolla. Ja, han skrev att han passade i sig. Han sa att han passade. Jaha, okej. Vem vann den då? Det var sweet. Det var den äckliga sweetfölden. Följer du mig? Jag tycker vi kan ta tvärt så länge. Ja, ta traversen. Det är bara döda. Vem är det Gorluck vi dör först? Gorluck. Sen Nok. Nok. Fuck odds. Ja, men bra pool där då. Ja. Vad ska vi pre-potta pool där? Ja, eller hur? Det är fan sjukt viktigt. Hur ska jag annars kunna göra mest DP1 liksom? Nej, vad med trash hero? Men jag står själv borta och slåss, grabbar. Men det, alltså pratade vi inte om det så här när vi gjorde normal förut att det borde vara en indication på att du är på fel? Fråga, ska vi gå 5 milis idag på den här eller? Ja, vi går 5 milis. Ja. Jag tycker vi har jättebra DP1 nu. Jo, kör 5 milis. Ja. Vad fan, det är en jävla mage som jag tävlar med mig nu. Jaha, okej. Okay. Den där prismatic crystal alltså, den gör sjukt damage. Ja, alltså det enda jag tänker på det är puppet master från hon, eller hur, Marcus? Ja, det är ju precis så. Åh, ni spelar hon. Ja. Ja, men tydligen inte lika mycket som er. Ni är ju tydligen spelare typ jävla mycket som helst. Ska vi köra? Ska vi mötas? Nej, absolut inte. Alltså, ni spelar inte fortfarande hon, va? Spelar ni 4 pebbles bara och så vinner vi. Ja, vi kör den. Jag älskar att han spelar Pebbles. Jag spelade mest Pebbles, Deadwood och vilka mer? Alla Noob Heroes alltså. Ja. Jag spelade jättemycket Ra också, du vet, innan de nerfade han. Ah, okej. Okay. Du vet såhär när han bara gjorde skitmycket det. Kommer du ihåg när Silhouette kom eller? Ja. Kommer du ihåg när Solstice kom och så blir man grina för han var så jävla OP. Ja, men det var ju Silhouette också. Men vet du vad, spelar Marcus Silhouette är en hemlighet. Spelar ni innan han hotfixade det spela. Gemini i buggen? Nej, jag spelade, ja, alltså det var så jävla vidrigt ju. Ja. Ni vet, i senare var Raid, han var en person som körde Gemini. Så att, det var lite den enda man var ju typ Bombardier. Nej, du gillade ju att köra rally. Ja, Parasite var ju rätt kung också. Ja, Parasite var fan vidrig. Hon, no legionär, alltså. No care. Jag tror inte någon hade. Jag, ingen av oss hade hög rating i alla fall. Jag tror han kom till typ 1700. Jag tror jag hade typ 1700. Ja, spelade. Alltså man blev ju tvingad att köra support bara för att ingen annan ville köra support. Ja, håll käften, jag spelar mest support. Jo, men jag spelar jättemånga fler games än dig, så att det var jättemånga som inte du var med på. Jag hör inte Jolle. Hur kan du inte höra Jolle? Just det, jag mutade Jolle för när han var här sist. Ja, men ska Simon gå healer då, eller så kör vi 5 healers? Ja, vi kör Simon får gå healer, Palla går healer. Ja. Kan prata. Sätt ut lite marks, jag kan sätta ut dem. Jävla rätt färge. Jocke. Men Jocke har mutat mig för vi spelade tillsammans sist. Men jag tog bort den nu. Ja, jag kom på det nu också när Rickard sa sådär. Tänkte bara, fan vad tyst Jolle, varför säger han ingenting? Men Missy, vi har väl ganska sett hur vi gör på tankingen, så det vill jag. Ja, alltså, vi gör så att Mad Ginger tar alla marks of chaos. Vad heter det, vi sätter mark på Lesia och på Ashai, ni får sköta, vad heter det, branded. Vi kör samma teknik som vi körde förra gången. För att ja, var du med då Ashai? Jag var med, ja, men ja. Vem var det som skötte branden med Lesia sist? Det var Dennis. Men kan du göra det Dennis, du som vet vad du ska göra? Ja, men jag kan späcka om det. Ja, då kör vi Thornia och Lesia. Tankar han vid röd andra fasen, annars tankar vi han i mitten. Range följer efter måne. Sprider ut i fjärde fasen. Döda War Mages. Vi tar War Mages först, sen så tar vi alla små på grön bara, och så drar vi alla raids i det. Bara så att det, bara så att det framgår, för alla frågar alltid, vi tar inte branded i sista fasen, för det är mycket när utspitt skjuts. Det får man lätt sköta förändra med att ta 4. Ja. Det är alltid folk som frågar det.
Så i sista fasen då, när ni har fyra stacks, försök att ta er bort från raiden då. För det, ni får inte låta den stacka upp, det är ju skitmycket damage. Så om ni 25 har... är det bara, 25 är lite så det är inte så farligt. Nej precis, så om du har över fyra stacks, det är bara att springa iväg från alla andra. Det här är alltså fjärde fasen vi pratar om, alla andra faser så hanterar Hunters det. Nu kör vi. Nu kör vi. Ät ingen minne nu grabbar, eller? Försök shit, jag pullar inte, pullar inte, pullar inte. Pullar inte. Okej, okay, ingen pool, inga no pool. Det är jag som är efterbliven. Vad händer? Någon som håller på att experimentera med en Hunter-spec? Alltså om man tjej kan göra det så kan han få göra det. Det är inte så svårt att han kan byta. Det beror på om man är bekväm med det. För jag vet varför ju att... Varför pullade vi inte? Liksom? This? Jag hade fel gear och sånt på mig. Men nu är jag redo. Ja men vi kör ni två bara. Det har gjort det förra gången. Ja precis. Förut 100 gånger så att... Nu kör vi. For reals. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Jag visste att det var något. Mitt radio är skitlitet för jag DPSa. Är det bra ändå va? Nej, det märker vi. Ja. Det är fan rätt attityd. 5, 4, 3, 2, 1. Vi börjar one. Längst ut här. Jag går lite längre in till mig. Brandon backar. Tack med Brandon. Tack för bra. Ring in igen. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, det är skitkonstigt. Det här blev konstigt. Ja. Försök att komma ut med den, Simon. Den där noppen verkar vara helt CP. Vi ska backa lite här också. Vi är ranged. Ställ oss här. Det blir problem om de står bakom och så blir de knockbackade samtidigt. Ja. 4, 3, 2, 1. Den med Brandon, den blir inte knockbacken. Akta bomben där. Five, four, three, two, beware. One. Okej, vi... Ja... Det är lugnt nu, det är lugnt nu. Vad tänkte du säga? Jag tänkte säga att vi borde foxa... när Adden dör. Ja, jag tänkte fixa. Om du kan foxa nästa då, Lesia. Ja, jag tar nästa. Bra. Beware. Shit, jag råkar springa igenom det. Five, four, beware. Three, two, vi rör oss runt den. Fox här, bra. Five, four, three, two, beware. One. Röd marker först. Men det kanske du vet gå på små adsen i nästa anfall också.
grym DPS på mage. Skitbra, försök att ta ner den andra också. Innan. Hur är det för healer? Ser det okej eller? Lugnt. Det är lugnt. Då dotter jag dem. Ja, vi har inte fått ner så jävla många här. Nej, men jag hjälper till lite grann. Var beredd på dig, Iles. Nu kommer det förmodligen komma lite damage. Okej, okay, stacka upp på grön nu. Alla melee kan komma hit. Så tar vi de här. 5, 4, 3, 2, 1. Oj, vi drog verkligen allting. Ja, det är bra. Det är lika bra. Han har inte kommit ner än bossen ens. Wow. Nej, nu har vi bra DPS. Jag har inte helt pjåkigt. Okej, gå ut lite unranged. Slå på måne. Branded backar. Han hade redan 9 stacks på den han kom ner. Otrevlig. Beware. Vi rör oss lite grann. Kan du tanka med i mitten? Jag ska bara plocka upp världen. Ja, det blir bra. Marcus flyper han och tre. Ja. Oh. Du som springer. Beware. 5, 4, 3. Flytta på er lite grann då. Lika bra. 1. Säg till om ni foxar. 2. Jag foxar redan. Beware. Ja. Jag såg det. Ja, det var inte så bra. Okej, recovera de här. På topp alla. Jag har något, backa lite. Ja, nu är ni i gruppen. Beware. Five, four, three, du springer in. Backa lite mer. Ja, precis. Beware. Five, four, men det kommer igen, akta mig in där nu grabbar. Jag vet inte vem det är men... Det tar så jävla mycket healing för att få upp den igen. Hur ser man ut nu, healers? Det är slunt. Bra. Ta ladden. Bränn ladden nu fort. Det var inte lite dåligt tajmat. Det var dåligt tajmat. Ja, men jag tror att han borde... Beredd att talka upp Riven. Jag petar på den här, jag petar på den. Okej, DPS CD säger jag. Får någon annan CD eller? Vi drar ju heroisk när ni börjar döda Riven, eller? Ja. Ja, Danne, kom igen. Vi tar röd sen. Röd som vanligt. Ska jag hjälpa till på adsen eller ska vi... Ja, jag tror du borde hjälpa lite. Okej, nu tar vi ju rätt mycket damage. Fan, det kanske var lite för mycket. Har vi någon healing CD? Jag har Trank. Ska jag lägga? Gör det. Gör det, vi kommer damage ads. 5. Vi stackar upp på grön och så dör vi de små adsen. Ska alla göra det eller? Ja, alla. Ja, förutom den som är fixated. Se typ, bara till att Lesi överlever nu. Bra. Det är lugnt. Jag sa ingen damage. Döda magen eller vill du att döda bossen nu? Döda magen, den är på helt snabbt. Han är ändå på 50%. Står lite utspridd här grabbar. Och branded är på 4 på den här nu.
Mm, se till att få bort den. Alla som har fyra nu springer iväg. Ge mig den, ge mig den. Vi har en till. Kom igen, döda Machen fort nu, för vi måste döda den andra adden. Okej, var beredd på att det kommer bollar nu? Orbs kommer komma nu. Bollar de Nova om 5 sekunder. Sprid ut för Nova. De kommer nu. Och kliva ner smådsen i prio. 5, 4, 3, 2, 1. Kliv i prio. Alltså dessa nötar när jag var inne. De måste döda, de måste döda. Mm, men de dör. Finns ingen möjlighet att vi bara kan låta den här leva. Nej, har vi... den har för lite HP. Den dör fucking först. Ja. Ja, men det är problem. Man tar raid damage. Men... plocka budsen här. Akta er för... Ja, det är ingen nära, det är lugnt. Ovan, ovan, ovan. Nu kommer orbs och Nova. Beware. Jag har lite att säga det nu så. Den gången Nova eller över. Men... har vi någon monk AOE-stand eller någonting på småhatten? Ja, kommer det. Binding upp. Jag lägger min stand snart så den har 8 sekunder se det. Bra, nu var det bra. Vi sätter bara stacken. Oj shit, sorry. Vi kan hoppa bossen, kan någon kolla lite snabbare. 8%. Döda adden ändå. Det kommer komma en till Nova. Först, jag tror jag försöker. Det kommer komma en till Nova. Jag går på mobsen. Akta. Nova. Shit. Ja, du behöver inte, så länge de kommer till mig och ingen annan så är det lugnt. Ta bara pumpa bossjävlarna. Mm, döda bara bossarna. Valinus, vad fan är det där? Jag tyckte, jag tjockar fingrar. Vad heter det? Vågen som dödade Melee, eller? Det känns som att det är väldigt många Melee då. Ja, det var. Om ni står för närvarande så spränger ni varandra. Med ja, precis. Left your channel. Fan, du är snabb nu, eller? Börja med den där då. Tänk dig på, alltså vet du, klockan är 10 och vi har dödat hela. Ja, alltså jag vill gå karga. Alltså, jag kan går vi på Mythic, please? Jag vill gå Mythic nu. Två stycken tankringar igen. Och vad tycker ni? Näcken. Får säga, du har en 640 hamper. Det är antingen du eller en han. Ja, vad? Thorny har 640. Det var du också. Ja, jag tycker vi ger inte Thorny, så kan jag ta den som inte... Det är ju två ringar. Ja. Eller två näxare. Okej, men då får han den som är Warforged. Ja, absolut. Det blir bra. Thorny, va? Ja, precis. Och så får du den som är intäder. Det blir skitbra. Alltså de har bonusar med de ringarna, men det är ingen av tanken som behöver dem, tror jag. Men Dennis tror jag sa att han behövde dem. Jag vet inte om du också behöver dem, Lisa. Trinketänder. Vad tycker... Typ... Ja... Den som är core som behöver den är ju ett palla bra. Han, vem tror du det? Nej, jag fick en bättre. Ja, den som verkligen behöver den är ju... Alltså jag tycker, jag vill nästan ge den till Jepro, för han har verkligen sämst. Till Jepro eller? Ja, till Jepro. Vad tycker ni? Ja, alltså är Haste och Multisek bra för Holy Paladin? Är det den bästa? Men grejen är den att han har ju två, han har en 670 ja, trinket och en 651. Men ger dem till honom. Han har så jävla mycket spirit på honom. Jag ger den till Jepro. Han har två PvP-trinkets, jösses. Ja, vad det jag menar liksom. Ja, det är fan asmycket trinkets alltså. Och så är det två stycken tankringar. Jo, okay. Jag vet inte, Dennis sa att han behövde den. Ja, jag Vox de behöver den också. Men jag tror ingen av tanksen behöver den ändå. Så. Men vem ska vi ge dem? Ska jag ge en... För nu syns det. Ja, precis. Det var jag som gjorde fel. Alltså, varken jag eller den andra tanken behöver den, tror jag. Ja, men då ger jag en till Vox och en till, till Dennis. Ja. Okej. Okay. Gör vilken ska vilken då? Men är vi... Vart... Det är den enda skillnaden i Leech. Ja, fast vänta, den andra tanken behöver en. Behöver den? Mm. Varför försvann ringarna? Jag förstår inte. Alltså, jag har inte delat ut dem.
Nej, de ligger inte på bossen, det var där jag... Men då ger jag en till, vad heter det, Misu, men vem ska, vem, Vox, vad har Vox för ringar då? Han har en blå ring, tror jag. Kasta den till Vox då, bara för att han sa att han kan använda den lite, men ja. Jag kan behöva bäst liksom. Ja, jag är inte Vox. Ja, men det gör vi så här. Channel switch. Men alltså, vi clearar det här väldigt snabbt, så jag tycker vi går på Kargas nu när vi har 20 pers här ändå. User måste hitta en till DPS. Ja, vi måste ha en till för mig. Ja, just det. Just det. Han är inte på vår server. Men vi börjar med att vi går ut, Eval. Det finns nästan på DK, men det tror jag fan inte jag vill göra ens. Det är bara pinsamt. Ja, den är lite låga. Det... Ja, lite kan vi säga. Ska vi bara försöka hitta en DPS då? Från vår server. Det är dags att du miggar nu. Nej, men han kan inte, det är Super Bowl och sånt skit. Nu. Ja, precis, slutspel, så jag tänker inte köpa sönder någon. Jag HS här och se om jag hittar någon. Jag ska enchanta lite så. Ja, jag ska se om jag hittar en till DPS. Det är bättre att få. Rip Paramount, please. Vad heter det? Kan alla tactics, annars tycker jag att det är bra tillfälle. Är det skillnad mot Valer? Ja, mycket. Alltså inte för dig. Inte för inte dig som healer. Inte så mycket healer. För Melee. Men jag tycker Vänta. Vad tänker du? Vänta, varför går vi Lise och Sweetfoil en ring, två neck? Var det inte Sweetfoil och Athornia som skulle ha necken? Nej, han ville att Lise redan hade 670 neck och Athornia 640. Blev det fel? Ja. Hur fan är Rickard? Spar i lagadeken så vi kan fixa en chans. Läs igen. Kan du ge näcken till? Behövde du ge näcken alltså, till? Alltså jag hade den som minor upgrade. Ja, men ge den till Athornia för det blev fel. Ja, det blev fel. Ja, kan man bli lugnt. Han har att, jag tror jag HS att vad är det med Stu i hand då? Jag ser kan du färg. Kan du möta mig? Ja, men vi möter mig utanför då. Jag tar min tepa dit. Ja, det kan vara så. Vi kan nej, men stanna kvar. Vi summar broman. Men jag tar min Mage Tower tepa så är det där, det är lugnt. Man kommer precis. Vi skulle inte köra mythic eller? Ja, okay. Jo, vi ska köra. Om vi måste bara hitta en till DPS. Du, ja. Broma kan inte vara, Lisa kan inte vara med för att han är på fel server. Ja. Någon som känner en DPS? Möjligtvis? Nope. Jävlar. Jag provar ju. Kanske en norsk DPS. en Hunter 25-kod. Han bara... Ska vi ta in en Hunter? Har vi inte? Vänta. En 665 Hunter, säg... Kan man få en summon? Få tantfrilla? Ja, absolut. Jag fixar det. Kan ni summa mig också igen? Jag råkade dra... Det är en Hunter här som säger att han har gjort det och har rätt hög eye level. Ska jag bara hitta honom då? Ja, om man har... Ja, men... Kolla. Jag kan kolla. Ja, det fanns sant. Vad heter han? Jag kan kolla upp honom direkt. Psykom, men... Ja, sån här grej om för O1. På andra skärmen så. Vem är det som ska ha summons? Varför? Nej. Tantbrilla! Ja, jag vet, men det är ju fan som är i sitt garrison. Och Mad Ginger. Han har inte dödat dem. Och jag. Ja, Mad Ginger. Ja, men jag vet inte honom, han har 660, det är rätt höga i level. Okej. Ja, ja, så här. 1, 2, 3, på samman. Var han en chans som först? Då kickar vi
Eller just det, Lesia måste vara kvar i gruppen. Ja, NL. Ja, men det är ju rätt enkelt. Ja, fast det är tjej. Har ni bytt och sånt så att det blev rätt? Även innan ni kickade. Bytte ni gear, grabbar? Ja, precis. Ja, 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 bra, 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 bra. Invita mig i gruppen, jag behöver snacka med Dennis, men jag kan inte göra när jag lämnar mig. Nej, precis, vad jag tänkte också. För de kickade dig, så jag tänkte bara... Nej, det var jag som lämnade själv. Jaha. Jag var mitt i konstruktionen, så lämnade jag. Vad var det där? Den där vill jag ha. Ja, nej, men det är... Tip for free, add on friends list. Jag stänger av Blue Council nu. Du kan ju börja adda varandra på vänner. Nej, varför då? Det var att jag är... Men jag vill inte ha några vänner. Är det någon som är samman som inte har fått samman? Jag behöver samma. Mig. Jag behöver också soppa bolls. Sönder också. Du är ju här i CP, jag kommer inte soppa. Ja, men jag är absolut inte där. Nej, jag vet. Jag pratar med Lad. Jag håller verkligen med den där andra snubben också. Mia. Men han skulle bara köpa potsan. Mm, vilken taktik vill vi... många hunters har vi? Vi har två... har vi två mages, va? Oh. Mages är säkrare än hunters, för hunters måste detenisa igen mitt i, eller kan man missa en topp eller där man vill. Ja, men det ska ju, ja. Jolle startar om sin dator. Har du streamar, Rickard? Ja. Sweet. Alltså, ingen jag ändrar det till mycket nu, så att... av eldbombarna nu, då får jag... Eldbombarna är ganska... de gör inte jättemycket där, alltså. Ja, jag vet inte, Lesia. Se till när du är klar så jag kan kicka Lesia. Ja, men det är alltså, tradeout. Ja. Ja, det var ju så länge sen. Ja, kan du lämna, för vi kan inte gå in det. Utan att... ska vi ta in han i TS, eller? Han är... det, då blir det engelska som gäller. Nej, men vad fan, han kan bara dra den till elden direkt om han får den på sig, fan. Ja. Alltså grejen är den att man behöver inte köra den taktiken. Hur gör ni i scenen? Ni gör inte så, va? Visst kan man få roar från tigrar och att vara på crowd räcker. Man kan ju ta den första bara för att boosta lite i början när man inte har någonting. Men sen efter det är det bara onödigt. Alltså göra fighten svårare. Ja. Det blir så jävla alltså, mycket. Alltså så länge ingen dör, då får man ju massor ändå väl. Men när jag gjorde den här förra gången, då körde jag så att jag gjorde dubbel turns och sen fick jag en bopp. Och då kunde man ja, precis. Stå länge. Ja, precis. Det går ju jättebra. Men jag tänkte att man får en hunter är ju, att då skulle man kanske behöva en ITS och sånt, tänkte jag. Låt bara kolla med den här. Han gör dubbel turns och så kollar man när den går ut. Inte svårare. Men alltså det gäller att man bestämmer sig för en taktik. Antingen så gör man hunter och mage-taktiken, eller så gör man den här, ja men vi är uppe på läktaren skit länge. Jag tycker... man får så jävla mycket favor när man kör. Alltså man får poppar. Favoring går alltså man får massor på båda. Alltså om du tar dubbla bärnas vidor uppe och pullar allting, då är det fan 100 dillar. Alltså det är stört mycket. Den är faktiskt säker. Jag tycker också att den taktiken är säker om så länge ingen dör utav bomber. Ja, absolut. Ska vi göra det? Ja, det kommer jag klart. Ja. Men vilka är det som kommer gå upp på läktaren? Kommer jag gå upp på läktaren en gång? Det kan vi starta redan nu i grupperna. Då får jag köra Chi-Explosion. Nej, de som går upp på läktaren...